Fisk, fisk, här var det färsk fisk. Vad kostar den där uh, En Encestertia. En I Rom kostar de fem, även om de rotar. Fem? Det här är en... Det kan ha att göra med att vi bor granne med havet. Och Rom? Ligger inte det vid havet? Rom ligger vid havet, men det är smutsigt. Jag tar tre. Ja.